This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. DirtyRebel.com, your destination for casual MMA wear. Sebastian Wendel Martinez med MMA Nytt här med Lina Länsberg som möter Pani Kensad på Trophy MMA 1 den 29 december. Så, berätta lite. Hur har träningen gått nu inför matchen? Den har gått bra. Det har varit lite extra kul faktiskt med lite andra inslag än det vanliga i min träning. Så att, massa mer pepp och ja, det har gått som det ska. Och lite till. Du har ju tävlat väldigt länge i thai-boxning och det är då första gången du kör MMA. Hur stora skillnader är det i träning och preparation i thai-boxning, mellan thai-boxning och MMA? De stora skillnaderna är ju självklart att det är på marken. Att man ska ha i beaktande nedtagningar och sådär också. Sen är det ju rondlängden och lite skillnad i kondition sådär när man ska röra sig upp och ner. Men det är mer likheter än skillnader skulle jag säga. Eftersom huvudsaken är att man vill slåss. Vad har det svåraste varit i övergången från thaiboxning till MMA? Finns det något särskilt som du har jobbat med? Nej, svårt och svårt. Det skulle vara rörelsemönstret lite grann i sådana fall. Att man måste ha lite lägre tyngdpunkt sådär. Okej. Tidigare i år så var ju du och din man Martin Akdal med om ett rånförsök. Och ja, jag tror inte alla känner till det. Du kan ju berätta lite för tittarna. Vad var det som hände egentligen? Det var väl bara så att två unga killar från Malmö som många andra unga killar och tjejer i Malmö som väl inte hade någonting bättre för sig. Lite brist på äventyr, lite brist på bekräftelse kanske. Som tänkte göra något ytterligare utav kvällen. Men nu var det ju vi som satt där. Tyvärr verkar det inte vara så att vi var de första den kvällen som råkade ut för detta. Men nu var det vi som satt där och allting slutade bra. Rättegången är avklarad och vi har pratat med dem. Och jag tror att det blir riktigt bra killar i framtiden. Vad var det som hände när de kom fram till er? Jag läste i tidningen att de var beväpnade. Ja, det stämmer. De var beväpnade med kniv och ja, de hade rånarluvor och hela köret. Så de hade nog tänkt igenom det där ordentligt. Okej, men det var ingen som kom skada? Nej, tror jag inte. Inte ens rånarna? Nej då. De lärde sig nog ett och annat, men det blir nog mer nytta än skada av det hela. Okej. Vi kan knyta an lite till det vi talade om innan. Du har kört thaiboxning väldigt länge. Vad var det som fick dig att vilja börja med MMA när det gått så bra för dig i thaiboxning? Ja, ju bättre det går desto mer vill man ha. Så är det väl. Så då utmaningen och... Ja, precis. Så, jag älskar att slåss. Och sen har ju min man gjort MMA-debut detta året också. Så när man väl då börjar köra med de här handskarna istället för de där stora och man vet hur det känns och ger folk räkningar och sådär så är det svårt att låta bli. Ja, det var bra att du tog upp Martin Akdal för att jag tänkte fråga lite om det. Hur är det egentligen att ha ett förhållande med någon som man tränar MMA med? Nej, det är jättebra. alla som inte har gjort det kan testa kan jag säga. Nej, men det är väl jättebra. Alltså det hade varit svårt för båda två att träna och tävla på den nivån. Om inte båda hade gjort det. Vad säger man liksom när någon väljer bort myskvällen så här 50 veckan i rad? Alltså det, ja. Sen är det alltså i tävlingssammanhang också. Han har förmåga att lura mig på riktigt kan man väl säga. Alltså om det brister i bilden på mig själv på något sätt så är han den enda som på riktigt kan få mig att tro någonting som jag själv inte tror. Till skillnad från alla andra. Okej. Okay. Så den 29 december så möter du Pani Kensad. Vad har du för spontana känslor och tankar inför den matchen och din motståndare? Jag tror att hon är snygg när hon är blåsen. Såg du hennes senaste match på Vision FC5? Ja, det gjorde jag och där fick hon ju inget motstånd alls. Tyvärr så tycker jag att det ofta ser ut så. För tjejer i MMA-världen framförallt, även i boxningsvärlden. Dock inte i thai-boxningsvärlden lika mycket. Och ja, det är väl ändå så att vi valde ut den tjejen som kände som att hon kunde vara mest motstånd som vi kunde se i Sverige i min vikt. Då blev det hon. Vad finns det i hennes taktik och i hennes fightingstil som du tycker är hennes styrka?
att hon ser ut som att hon vill slåss, åtminstone så länge det är hon som är den starka. Och då på din sida då, vad tycker du är din starkaste egenskap i den här matchen? Att när folk vill slåss så kommer de till mig. Perfekt. Och om du, jag antar då givetvis att du antar att du kommer vinna matchen. På vilket sätt tror du att du kommer vinna matchen? Jag är ganska säker på att jag slår ut henne. Har du någon rond? Ja, vad ska vi säga? Vi kan ju dra på lite grann eftersom det inte kryllar av matcher. Så ska vi säga slutet på andra kanske, början av tredje. Så där har vi det. Andra ronden, början på tredje. Så Lina Landsberg möter då Pani Kansad på Trophy MMA i Malmö den 29 december. Lycka till och tack så mycket. Tack.